Hejsan och välkomna till en video där jag spelar spelet Cook Serve Delicious. Jag bara går rakt in i spelet. Welcome to Sherrysoda Tower. This historical building was once home to a luxurious Cook Serve Delicious restaurant, but has since been in despair along with the rest of the tower. However, the recent economy boom has filled this tower to capacity, and the owners of the tower would like to reopen the Cook Serve Delicious restaurant and put you at the helm. You'll need to take this now zero-star cafe and turn it into a five-star world-class restaurant, so first we'll learn the basics very quickly. But before we do that, we need to see how much you're willing to handle. Let's cook. Choose a difficulty level. Standard difficulty... jag tror jag kör standard, ja. Det fanns ingen easier. Okej. This is your main restaurant serving area. It doesn't look the best, but hey, you'll fix it up in no time. You can press the bottom right pause button to hit... or hit escape to pause the game at any time during the day. Click here to continue. To the left is your prep stations. You'll start with 4, but will earn more as you gain stars for your restaurant. You can take orders and serve food from here, so let's give it a try. This is a customer ticket. Press the number on your keyboard, in this case 1, start the order, okay? You now have the corn dog order in front of you. The right menu shows which keys to press for what ingredients, and the bottom ticket is how the customer wants the food made. Once you're done with the order, press enter to blah blah. Okay, mustard. So, okay, great job. There are 3 different types of satisfaction levels. Perfect orders, no mistakes. Customer is happy and will come back. Average orders, customer isn't happy, mistakes were made, might not come back. And bad orders, customer is angry, doesn't pay, lots of mistakes made, won't come back. Strive for those perfect orders. Click here to continue. You can also use your mouse to complete orders. Try using your mouse for this order by clicking on the customer tickets. Now try clicking the red keys on the instruction menu on the right to place the ingredients, and then click red. Yes, master, please. Okay. Okay. Great job! You just learned how to serve a customer. Now let's try a more complex food that requires you to cook before serving. You can now use the mouse and or keyboard board for the remaining foods. Okay, nu börjar jag bli mycket att läsa här. The burger requires you to cook the meat before preparing the food. Click or use keyboard to call up the order to me. 1. Looks like you only need 1 meat patty for this order. Place just 1 patty on the grill and then press enter to start cooking. The burger is now cooking. You need to wait a few seconds for the meat to grill at the right temperature before serving. Once the order turns blue, it's ready to be prepped. Select the order too soon or too late and your customer will have a raw burned meat and will likely have a bad rating, okay? The burger is ready for additional prepping. Click on it and press 1 on your keyboard now to finish the order. Complete the order and then press or click blah blah, okay. Meat, lettuce, bacon, cheese and tomatoes. Great work! You have just completed a more advanced order. You can always set different keys for different ingredients in the key binding menu if you don't like the default controls. Det är bra. There are 2 types of orders that you'll find in Cook Serve Delicious. When an order is highlighted blue after cooking, it will require additional prep work. When an order is highlighted yellow, it requires no more prep work and is ready to be served to the customer. Simply select it to serve immediately. You can only prepare 1 order at a time. However, you can serve yellow cooked serve orders to customers immediately even when preparing a different order. Okay. Simply press the number, click on the okay. Customers won't wait around forever. Okay. Hamil. Okay. There are also chores to contend with, but that's enough tutorial for now. You can always select practice chores in the tutorials menu to try out all that before, okay? And with that, you learn the basics. Great job. Now let's dive into the managing part, which is vital to the tutorial. Okay. Do, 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 do.
This is your main managing menu. From here you can control your food menu, buy new items and a whole lot more. You will work from 9 a.m. to 10 p.m. at the restaurant. Then between each day you'll come back to this menu to plan out your business. Next page. First we'll need to buy some food to put on a menu. You have a starting budget that should allow you to purchase 3 or 5 foods out of the initial 20 that's offered. You can do that via the blah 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 blah. You notice a few foods require a piece of equipment before you can buy them. You can go to the equipment, equipment menu will be expanded, okay. Once you've completed your first, okay. On the left, the boosters and detractors, these are elements of food that can help or hurt your business by bringing in more customers during the day or running them off entirely. Your potential daily intake of customers is displayed at percentage called bus, from lowest to zero, absolute max 100. Bus is vital for keeping customers. The higher your bus, the faster customers will come through. Perfect order, remember. Average orders, jag orkar inte läsa mer. Once you bought foods, you need to add them. Okay. Active menu. You must put an auto menu. Okay. Oh, wait, that's what we're saying. Some food boosters and this is only allow you to serve them for 2-3 days before causing bad buzz, as customers always crave new items. Some food stays fresh forever. Okay. And then basics. Once opportunity, blah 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 blah. Okay, bra. Good luck on your opening day. I just wanted to congratulate you on opening day. It always feels so overwhelming, doesn't it? I know that you blah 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 blah. 11 star. Oh, jeez. Iron Chef. Okay. Good luck. Tack så mycket. Welcome to the Sheriff's own email client. Okay, tack så jättemycket. Cook, serve, delicious, patch notes. Tack så mycket. Your... view by food, så här. Vi ska se här. Den kunde jag inte köpa, eller? Fryer require, okej. Okay. Nu ska vi se här. Öl. Okej. Vad ska vi ha? Fisk. Vi ska ha läsk. För... Okej, try out. Man kan testa också. Okej, det är bra. Small diet with ice. Small diet with ice. Okej. Medium tea with ice. Okej. I get it. Men läsk ska vi ha. Purchase. Tror jag. Hur kostar den? Så. Vi vill ha något enkelt. Lasagne. Oj, den hade mycket grejer här. Den går vi bort från. En stek. Ska vi bara köra något enkelt här? Vi tar... Den var enkel. Den luktar och grejer. Vad svårt det var att ha någonting som alla gillar bara. Här, chicken breast. Purchase. Vänta, nej. Kan man gå ut och gå in igen? Oh, glass! Här. Try out. Nu testar vi här hur den är. Okay, tenderize. Oh, den är så, ja. Den är inte så bra. Vi vill ha snabbt ut allting. Okej, jag är redo. Okej. Det kan vara bra att ha någonting. Vi kör kyckling också. Click to confirm. Try out. Är den här bara vanlig? Den måste ju vara som corn dog, typ. Oj, bara en cinnamon.
Nej, men då kör vi Corn Dog istället. Och så säljer vi... Jag kan testa en sallad här. Det ser ju lite komplicerat ut dock. Ranch cheese and everything. Ranch greens and carrots. Ranch and cheese, please. Cheese, onions and peppers. Okej, den var faktiskt relativt easy. Har jag råd med någonting mer nu? Eller har jag för många grejer? 1, 2, 3, 4, 5 kan man ha. Så jag kan ju göra mer. Öl. Try out. Okej, ja. En bash. Okej, back. Active menu. Oh, jag kan inte ha alla, okej. Okay. Tar vi dem då. Start new day. Nu kör vi bara. Det har tagit mig en kvart att bara typ starta. Cheese, greens and carrots. Cheese, greens and carrots. Okej. Okay. God morgon. Ketchup and mustard, please. God morgon. Oj. Ranch, cheese, bacon, croutons, onions and peppers. Okej, bra. Bra, bara gå igenom. Kör. Cheese, greens and carrots. Whoa. Greens and carrots. Ranch cheese, bacon, onion. Varför blir det så mycket helt plötsligt? Medium water with ice. Vad är det här? Det blev jättestressigt! En medium grape with ice. Rush hour over, okej. Ranch cheese on. Ranch cheese bacon. Oh my god! Medium cola with ice. Okej. Large diet with ice. Okej, det går bra det här, Vad är det här? Vad betyder den? Jag vet inte.
Det går bra, det går bra. Nu är det kväll. Kom igen då, var är alla kunder? Ranch, cheese and everything, så bong! Yeah, 14 perfect combo. Mushrooms, and greens and carrots. Yeah! Åh oh, nej! Åh oh, nej! Okej, jag tar det. Det är lugnt. Okej, rush over. Bra. Fyra. Oh, jeez! Ranch, cheese, bacon, onion. Ranch and cheese. Give thumbs up. Tre. Ranch, cheese, bacon, onion. Det är mycket att tänka på. Ketchup, varsågod. Bara gå förbi. Okej, nu slutar jag snart. 2 timmar kvar. 1,5. 1 timme och 15. Eller något sånt. Jag vet inte. Någon mer? Så. Finish! Det är complete! Customer reserve 52. 2 stycken bad. Okej. Det är bra. Tror jag. Okej, det är bra. Brainbusters teased. Okej, spam-mail eller va? New item, more about upgrades, beer upgrade, vad nu stod. Equipment. Oh, tip jar. Tack. Jag tror det är sån bara för att jag kan. Oh, kan. Oh. Ah, kan man köpa sånt sen? Det är faktiskt ganska bra. Så säger jag, few buy foods. Nu kan jag köpa sånt här. Hur gör man det här nu då? Oj. Vänta, vad ska man göra? If you dunk the fryer in the bus, hold it there. Want to see white smoke. Aha, okej. Okay. Aha, okej. Okay. Okej. Okay. Och hur var pomfritten? Det är samma sak, eller?
Nej, då tar jag hellre de andra. Ja. Nu ser. Active menu. Vi byter ut den för den var svår. Vad betyder det? Ja, det är kanske en upgrade. Upgrade. Den var jobbig. Vi tar den istället. Så testar vi dem. Ja. En daily bus. Okej, okay. Start new day. Det här ska gå bra. Begin. Mushroom green, okej, bra, varsågod. Vi diskar lite. Färdigt, det är lugnt. Cheese, onions, peppers, det ska du få. Varsågod. Så, det är lugnt, hej hej. Bacon on kycklingen var inte alls enkel, för den måste man hålla koll på. Sådär ja. Så... Wow, ni är många som kommer hit. Det är lugnt. Åh, jag fick dricks. Det är många saker vi byter ut. Varför är jag ensam med att jobba här?
Inga fler? Jo, okej, okay, varsågod, varsågod. Kom igen, låt bara dagen ta slut. Rush hour! Mushroom green, bra. Okej, okay. Ranch, cheese, bacon, onion. 2, 4. Ranch, cheese. Ranch, cheese and bacon. Woohoo, varsågod. Okej, rush hour over. Det gick bättre än vad det gjort innan. Just mustard, varsågod. Åh nej, han inte. Så. Åh. Så, ketchup, varsågod. Det här är så stressande. Jag är inte bra när det gäller stressande spel. French cheese onions. Vad ledsen han ser ut. Jag vill ha min kyckling. Snälla, kan jag få min kyckling? Varför jobbar jag på det här stället? Okej, okay, finished. Bra. Nu är det stängt. Det gick sådär. Men det blir lite weird att ta över. Va? Menu rot. Okej. Det ska mig... hur? Inbox. Ooh, what? Vad gulligt. Fried chicken upgrade, bra. Okej. Your daily buzz. Vi testar någon annan. Här. Fried chicken. Är den svår att göra? Det kan den inte vara. Ja, det är som de andra. Ja, ah, den är mycket enklare. För den behöver man inte göra något mer med. Pizza. Cheese. Oh, pizza tar lång tid. Eller? Jag tror bara spolade förbi nu. Tomat, cheese. Tomat, cheese, bacon, mushrooms. Okej, okay, det var ganska enkelt faktiskt. Vi köper den också. Jag har inte tillräckligt med pengar! Jag får tjäna mer pengar. Why not upgrade? Ska vi se, vi byter ut. Vi ska ha den. Vi ska ha den. Vi ska ha den. Vi ska ha den. Jättebra. Nej, jo. Läsken är bara så jäkla svår. Um.
Late night, afternoon, perfect orders, new restaurant. Vi kör! Det kan väl inte bli värre än vad det har varit hittills. Hej, en öl direkt på morgonen. Vad är du för människa? En stor med is. Dang it! Ja, förlåt. Jag fick inte bara slänga den? Oj, förlåt. Japp, jag kommer få dåliga betyg. God morgon. En medium cola med ingen is. Lugnt. Okej. Jag rushar och går över. En medium te med is, tack. Självklart ska du få det. Lugnt. Här ska du få din kyckling. Vad gulliga de där smileysarna är när man har gjort någonting bra. De bara är bra. De bara hej! Bra. Small water with ice. So that sounds like fun. Oh god, så nu kommer en till rush hour, va? Det är jag beredd på. Thank you.
Oj nej, jag råkar göra fel. Nej, jag råkar trycka på V-knapp igen. Nu är jag hur tyst som helst här, märker jag. Men jag är så sjukt fokuserad. Där, rätt knapp. Medium diet with ice. Och där, färdig. Så. Snart är nedan slut. Det såg bra, det såg bra. Jag tror alltid att det är limpa. En bit bröd på kycklingen. Det ser ut som en bit bröd. Så, nu är det stängt. Det gick bra va? Jag tror det gick bra. Snälla, det går bra. What's wrong with society? Okay. Menu rot. Okay. Weather alert. Rain, okay. Rain weather. Ah, okay. Rainy munchies booster. Bra veta. Customer patience is vital. Yes. Okay. Buy foods. Glass. Try out. Kanske är något kul. Scoop of vanilla, scoop of chocolate. Okej. Okej, då kör vi. Nej, jag har inte råd med någonting mer. Active menu. Vilken är det vi ska byta ut nu då? Vad har vi på menyn? Vi har... Nej, det har vi inte. Hur vet jag vilken som är food rotting och inte? Den är såklart. Glass. På med glass. Och den var ganska enkel att köra. Men den. Så. De är enkla. Det är mitt jobb. Enkla. Nu kör vi här. Hej, det var någon öl direkt på morgonen. Trevligt. Hur kan det redan bli disk? Jag har inte ens börjat. Så. Det ser ganska soligt ut just nu. Det kanske inte var idag det skulle regna. Det kanske var typ så här, om 2 dagar kommer det regna. Okej, jag skojade bara. Det regnar visst. Hallå. Det händer bara massor av såna här saker. Okej.
Varsågod! Cheese onions, det får du här. 6 gånger perfect combos. Rush hour, okej. De här tar för lång tid! Stressande! Sorry, jag missade en. Jag missade en bara för att jag tryckte på fel knapp. Man borde kunna välja en annan kund. Perfect tricks. Nice. Don't you cheese? Okay. Oh, nu är det soligt igen, va? Så, varsågod, sir. Gud vad folk inte spolar efter sig. Så jag kommer till rush hour. Jag har bara serverat en glass idag, tror jag. Är det en eller två? En vet jag i alla fall. Kommer ihåg. Dang it! Hallå! Här står jag. Okej, hej! Du vill ha ranch, cheese and bacon. Du vill bli spolad igen. Vad är det folk inte spola efter sig? Okej, rush hour. Är det fel? Stressande. Oj. Okej, det här gick inte så bra. Jag måste alltid läsa hur man ska göra. Jag måste läsa kontrollen. Det sitter inte riktigt än. Hej, diska. Oj, thumbs up. Diskat bra. En öl. Oj. Spolat igen. Idag har jag spolat toaletten typ 20 gånger, känns det som. När ska folk lära sig att spola själva? 2 choklad with sprinkles.
för dig. Jo, en dricks, tack. Så. The restroom needs attention. Finish! Det gick ju okej, ska vi säga. 1% negativ buss. Vad ska man göra? Okej. Okay. Pre-order now. Pets and pals for kids. Nej. Safety inspection due. Okej, okay, wait for it. Okej. Ah, okej. Okay. I love your restaurant. Ooh! Okej. Okay. Jag kommer nog sluta här. För det här är stressande. Och jag måste andas. Och jag har spelat jättelänge. Men tack i alla fall för att ni har kollat på det här. Och det har varit väldigt, väldigt spännande. Minst sagt. Ha det så bra, så syns vi i nästa video. Hej då!